Hej, nu ska jag prata lite om hur man gör poddföreläsningar från PowerPoint med hjälp av programmet Screencast-O-Matic. Screencast-O-Matic är ett webbaserat program. Det är enkelt att använda. Eftersom det är helt webbaserat så krävs det alltså ingen installation. Man kan dessutom spara filmen i flera olika format som går bra att använda i Blackboard och även i andra ändamål förstås. I MP4, Flash och AVI. Hur gör man då? Jo, det här är en bra arbetsgång. Man gör först en PowerPoint-presentation och det gör man förstås innan då. Sen så går man till Screencast-O-Matic.com och klickar på rutan Start Recording och så startar man sin presentation. Gärna med helskärmsformat, full screen som de kallar det då. Man startar genom inspelning genom att trycka på den röda inspelningsknappen som kommer att synas på en liten meny. Och sen börjar man prata efter nedräkningen. När man är färdig så stoppar man inspelningen genom att trycka Alt och D. Så här ser det ut när man har fått startar och då ser ni den här menyn här. Den röda knappen startar man alltså på för att starta inspelningen. Man kollar med den här där pilen är här på den lilla triangeln. Om man trycker på den så får man se att det är rätt mikrofon som är aktiverad. Och där man väljer där det står full screen så ser man alltså att här har jag redan valt full screen. Man kan alltså välja någonting mindre. Jag tror att det är bäst att välja full screen åtminstone om man ska göra PowerPoint eftersom om man har mera information från början och minskar ner bilden så blir den inte sämre. Men har man en mindre bild och ska förstora upp den så är det en risk att man tappar något i bildkvalitet. Och när man är färdig så trycker man på krysset där. När man är färdig så sparar man inspelningen sen och genom att klicka i rutan export och välja format. Om man ska använda den i Blackboard så är det lämpligt att välja MP4-format. Och även om man skulle vilja kunna exportera den till exempel en iPod eller någon annan Mac-baserad variant så är MP4-format bra. Man kan också välja upp och ladda upp det hela till YouTube på en gång. Men om du gör det, se till att du har en egen kopia i din egen dator också. Man kan också spara den på sin egen hårddisk genom att klicka Export Movie. Och om man vill så kan man, som jag redan sagt, lägga ut den på YouTube. När man är färdig så klickar man på Done with this recording. Och så väljer man då format. Och man väljer om man ska ha den storlek som man hade redan från början. Och ifall man ska visa musen, här har jag klickat för att man ska visa allting annat. Det kanske inte är så bra. Det är nog bättre att klicka bort övriga saker här så får man mindre störande element i bilden. I och för sig är det viktigt att man vill visa hur musen rör sig. Så i så fall så kan man naturligtvis behålla det då. Om din film är kort, det vill säga kortare än 15 minuter, då kan du ladda upp filmen på Blackboard direkt. Men längre filmer än så bör man inte ladda direkt till Blackboard utan först till Static och så länka från Static till Blackboard. Därför att då kommer inte Blackboard att tyngas ner av stora filmfiler. Ett annan fördel med att lägga den på Static är att studenter och andra kan se filmen direkt i webbläsaren om man skickar en adressen till Static där filmen ligger. Man kan även se den i mobiler då. För att ladda upp filmen till Static är det lite krångligt men inte oöverkomligt. Man går till högskolans server Static på adressen http://static.se/media och så loggar man in med sitt vanliga användarnamn och lösenord och klickar på att ladda upp ny film och så väljer man film från sin egen dator genom bläddra. Och när filmen då har konverterats, vilket den gör när man laddar upp den då. Det kan ta ganska lång tid ifall det är en lång film. Och när den sen ligger på Static, då kan du titta på den genom att klicka på startknappen som syns på nästa bild. Under så ser man därför övriga filmer som man har lagt upp på Static. I det här fallet så ser ni att jag har lagt ut både en poddföreläsning med Screencast-O-Matic och under ligger en tonårstrams på högskolan och då ser man lite grann om när den är uppladdad och hur många som har tittat på den, hur många gånger. Och så ser ni i högerfältet så ser man då en liten ruta med lite kod i. Det är alltså HTML-kod som man ska använda. Och det här kanske verkar krångligt men det är inte så svårt som det verkar. Man ska nämligen bara kopiera allt det här som finns i den där rutan och så lägga in det på Static för att bädda in den. Man kan också i och för sig använda den här för att göra en inbäddad fil på någon annan webbsida om man skulle vilja.
Och man får alltså en länk som man kan skicka direkt till studenterna eller via Blackboard. Och för att se den här länken så kan man klicka på ordet meny, som det stavas med U alltså då, i menyraden alldeles under bilden. Och då får man fram en länk som man kan skicka. Och den kan man också skicka med e-post om man vill att någon ska kunna titta på den. Så här ser det ut då när man har fått där. Då får man alltså, ni ser där då att det finns, man kan skriva dit sin egen e-post och den man ska skicka till, och så kan man skriva ett litet meddelande, och så finns själva länken under där det står or copy and paste this link. Och till höger där så ser man den här koden som man kan behöva, som jag nämnde tidigare, och som man kan behöva för att lägga in den i Blackboard. För att få den här koden så klickar man på koden och då blir den markerad och blå, och sen kan man då kopiera på vanligt sätt genom att trycka Ctrl C. Och sen så går man till Blackboard och klistrar in den där. Man startar alltså då Blackboard för sig som ett eget program då, och då ska man skapa ett ny del i sin kurs, Create Item eller Add Item. Och så ska man namnge det nya innehållet, det vill säga den film som du har. Och så ska man klicka på de här symbolen, mindre och större än, som gör att du kan klistra in din HTML-kod som du nyss har kopierat då i fönstret. Och så trycker man på Submit. Ni får strax se en liten bild som visar det här bättre. Och sen kan då filmen spelas upp i Blackboard. Här ser man då var man ska klicka på de här symbolerna där som gör att den här rutan kan ta emot den HTML-kod som man nyss har kopierat, och då klistrar man alltså in den i den här rutan. Ja, det här har jag gjort på Akademin för utbildning och ekonomi vid Högskolan i Gävle, och jag heter Göran Lindgren, och du får gärna sprida den här filmen om du vill, men då måste du tala om att jag finns vid Högskolan i Gävle och att det är jag som har gjort den. Tack för mig, hej då!